Det är fortfarande en av de bästa spelningarna vi har gjort. Så, jag tycker att det här är det. Nästa låt som vi ska spela är en låt som vi vill få ett album som vi släppte för några månader sedan. Den handlar till oss bror, eller oss pappa, eller syster, eller oss pojkvän eller flickvän. Den här låten handlar om oss mamma, så det är så. Jag älskar dig när du ser ut som din mamma.